Hej. Åh, vilken smutsig lins! Ska det vara så här? Nu är det dags. Nu ska vi gjuta beten. Micke lägger banan. Och vi kör. Welcome to the magic place. Oh. Smack! Please take the net. I need a netting guy. And we're gonna bass flip it. It's lugnt. I don't need a net. Du vet, svartzonkspöna, de håller för allt, va? Jag vet inte varför jag gör det här. Det kommer gå skit och ni kommer skratta. Men om det blir bra, så kommer det bli jävligt bra. Han har ju visat mig ungefär 400 gånger hur man gör det här. Men det brukar ju gå sådär ändå, men... Och jag kände att idag... Så kör vi en Motroid. Alltså ni ser ju inte, det är skitdåligt ljus. Med i alla fall lite flakes. Är det inte alls det? Det är lite glitter, lite rester. Men vi fyller på med lite mer. Och nu älskling, när du tittar på den här videon, då kommer du säga, nej, gör inte så, du kan inte blanda. Men, vad fan, jag provar. Jag bara kolla. Ja, den är bra blandad. Jag får godkänd. Som ett litet bakprogram det här. Vi har lite granna och så fyller vi på med lite till. Vet inte varför jag tittar på mig själv hela tiden. Där. Skål. Där var ni. Då kör vi då. Nej, det ska vi inte alls. För vi ska ju värma giggarna först. Så den här får vänta lite. Annars kommer jag få skälla över det också. Vi tar den här lilla slasken. Det är lite som med Ove Sundberg. Om man inte känner en Ove Sundberg, då är man här själv. Det här kommer bli jättebra. Jag tänker att om jag lyckas göra någonting fantastiskt, så gör vi något roligt av det. Vad ska vi göra? Ska vi göra... Alltså jag tänker det är lite tråkigt. Man lottar ut hela tiden. Jiggar hit, jiggar dit. Det är det man vill ha. Här. Jag glömmer bort tiden. Ingen fara. Den är lugn. De här tänkte jag att vi skulle värma upp. Det är lite maskar. Det är lite abborrjiggar. Och lite sån här tvestjärtar tänkte jag säga. Men det är till nu. Kikar vi här. Tur att vi kikar. Micke, han har alltid förklarat för mig. Det ska vara som sirap, älskling. Konsistensen som sirap. Okej, har jag tänkt då. Absolut. Det är bara det att idag berättade han för mig att men du vet ju hur sirap ser ut. Ja, jag vet hur sirap ser ut. Tänk dig som sirap då. Ja. Jag har alltid tänkt mig som sirap när jag gör det här. Men du ser ju att det inte ser ut som sirap, säger han. Men det gör det ju visst det. Men då ska du få höra. Då klickar jag nu, se. Men jag menar ju som vi har på pannkakan. Amerikansk lönnsirap. Mm. Är det samma konsistens? Nej, det är det inte. Tror ni jag förstår bättre vad han menar med sirap nu? För jag har alltid haft problemet när jag häller ner i gjutformarna att det liksom går så segt. Det blir bara bubbligt och missar hit och missar dit. Men det förstår jag ju varför. Det har ju gått skittrögt för att det har ju varit konsistens som sirap. Inte amerikansk, utan sirap som vi har på pannkakorna, älskling. Oh. Luktar ju så jävla äckligt. Och ja, man ska ha mask. Man ska ha mask. Vi kör. Vi skiter i den där. Eller gör vi det? Ja, det gör vi. Men gud vad många det blir. Ja. Ta den som skrattar åt när jag häller utanför. För det kommer att hända. Det kommer inte att hända en gång. Det kommer inte att hända två gånger. Det kommer att hända på alla. Åh. Oj, typ sådär. Det gick hyfsat bra. Fick jag tipset här om min kära att oj. Hoppsan.
stöttar lite med. Nej, men vad är det här? Häll lite till då. Fylld upp all of it. Medans vi värmer upp formarna så blandar vi till den nya. Tar en liten skvätt motor oil till. Jag bara, älskling, den är vinröd. Han bara, nej älskling, det är motor oil. Du måste skaka mer här, du kan inte skaka så lite. Okej, men då vet jag det till nästa gång. Ta lite. Okej, jag fick precis värsta, bästa, snille blixtidén det här med tävling. Jag gör som han, jag gör så mycket. Vill man vinna de här betorna så säger han typ så här. Kommentera här nere och på Instagram. Eller? Är det så? Säger han inte så? Jag tror det. Ja, gör som ni brukar göra i alla fall. Då har ni möjlighet att vinna de här magiska betorna. Det kommer vara i kulör motor oil och guld. Those are amazing guys. Kommer ni ihåg det här med sirap? Så här är lönnsirap. Inte vanlig sirap, älskling. Jag är så jävla nervös jämt när man ska hålla på med bilar eller mikrovågsugnar och skit. Att någonting bara ska sprängas. Så då fyller vi ut de här. Du, under 15 år, känner att jag behöver mer än saker i min fiskelåda. Då kan du vinna de här. Du kommer garanterat på få fisk inom loppet av 4 år. Garanterat fiskelycka inom 4 år. Du, Fredrik Man Cave Bates, som har förpestat mitt liv med vitlökslukt överallt. Det är jättebra för fiskar, jag älskar det. Men inte jag. Men vill ni köpa sånt som luktar vedervärdigt, men som fiskar tycker om? Man Cave Baits! Skulle du vilja sitta på den här väggen tillsammans med Karken och Jimmy? Då finns det lite plats kvar att fylla upp. Sen har ju jag ett projekt. Jag har några klistermärken som jag ska sätta på min bil. Har ett än så länge, det är Batman. Jag sitter på min bil på motorhuven. Och jag är lite sugen på att klä min bil med flera klistermärken. Gärna modell lite större så det syns. Har du ett sånt klistermärke? Jag tänkte säga på precis vad som helst, men det menar jag inte. Inte kanske vad som helst, men i stort sett. Skicka den till mig! Gör det! Du kommer att sätta den på min bil. Kan jag skicka en bild till dig? Kommer bli jättefin. Har jag fått med det också. Okej, guys. It's time to shine. Om den lossnar från kanten. Så här. Utan att det rinner ut. Då är den klar. Det känns lite mjukt det. Men gud så gullig. Har ni inte sett något så vackert så säg. Oj, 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 tänker du. Sån där skulle man ha. Kika om den blir lika bra. Den får gå ner här i vattenbadet med de andra. Vilken tar vi? Vi kan ju ta en liten mask. Så tar man upp den och så bara, nej, inte en enda luftbubbla blev det. Lyckans ost. Jämför glansen, va? Alltså jag tänker mig väl inte ha matta jiggar. Det är 2021, det är det senaste. Så är du intresserad av jiggar och är under 15 år? Skriv. Där. Jag kommer att låta Hans Micke dra en vinnare på
på fredag. Alla vill väl ha en fredagspresent. Så blir det. Fredag dras vinnaren. På fredag dras vinnaren. På fredag dras vinnaren! Då ska jag gå in och kolla om barnen sover eller om de ligger och pratar. Om fiske, givetvis. Tja, tja, vloggen. Kommer ni ihåg att jag sa att let's pimp my f***ing car. Här har jag min Batman-logga. Det behövs liksom lite mer. Hela huvudet är tom. Vi behöver grejer, vet du. Skicka. Bara skicka. Fråga inte hur. Bara skriv till Micke. Bara, oh, jag har feta loggan. Här, ta den. Jag skickar med posten. Okej, mannen. Vi kör. Tjingeling. Jaha. Det ser ut som en jävla krigszon här nu. Nu ska vi ta och kika på lite beten. Häng med. Nu ska vi se vilken ska vi ta. Vi tar den här. Det var den hon var så jäkla nöjd med. Alltså den ser ju riktigt fin ut. Hon har väl kanske hällt den lite för mycket, men det spelar ingen roll. Det kan man klippa väck. Och lite luftbubblor. Och... men det blir luftbubblor i mina också. Fiskarna skiter i vilket. För det är ju en motoroljblandning med, vad jag kan se, tre olika sorters guldglitter. Fyra till och med. Jävligt snygga. Och det enda jag kan liksom, inte klaga eller klanka ner på något sätt. Det enda jag kan säga att hon glömde, det var den fantastiska lilla giveawayn. Hur ska man göra för att vinna? Det sa hon aldrig. Är du 15 år eller yngre och du behöver lite jiggar, kanske en kanaljigg eller två, då skriver du i kommentarerna. Och vad är det du ska skriva? Ditt Instagram-namn så att jag kan ta kontakt med er. Det ska ni göra. Och sen kommer det faktiskt bli så att det blir Elin som lottar ut vem som ska vinna de där betorna. Hon gjorde inte så jäkla många, så jag puttade in några extra bara för att jag kan. Bara för att jag tycker det är så jäkla kul. Och för er som har fått beten eller för er som har köpt formar, hashtagga gärna LuttmackieFishing på Instagram. Så att vi kan kika på allt spännande ni gör. Det är så jäkla roligt att det är så många som har velat köpa formar och jiggar. Och galet roligt. Och det glömde jag säga med, vill ni se mer av Elin på kanalen när hon gör saker, vad fan som helst, kommentera. Och vill ni inte se henne så kommentera ändå. Så att det händer lite i kommentarsfältet så att vi lyckas någon gång med det här. Och det är så jäkla roligt. Det ökas med följare hela jäkla tiden. Och ja, det är magiskt. Se till att skriva och gilla och allt sånt. För det glömde hon också säga. Glöm inte gilla.